Att tvingas bli gammal i Sverige blir värre och värre varje dag, känns det som. Inte nog med att många pensionärer tvingas panta burkar och stå i kö till soppkök. När äldre väl behöver vård så kan det ibland gå riktigt illa. Nu senast så läste jag om Kerstin som flyttade in på ett äldreboende vid 77 års ålder efter att hennes man Bertil inte längre kunde ta hand om henne ensam. Kärstin började ramla flera gånger i veckan och under 2018 och i samråd med vårdpersonal så kom de överens om att flytta in på äldreboende var aktuellt för att få den hjälp som hon behövde. Kerstins man Bertil sa att han till en början var väldigt nöjd med äldreboendet och hälsa på sin fru så ofta han kan trots att det är många mil till det boendet. Men det visade sig efter ett tag att det inte alls är speciellt bra. Kerstin fick en kraftig klåda och utslag över kroppen och någonting som noterades av personalen på äldreboendet. Det skulle dock dröja innan Kerstin fick någon hjälp. Dessa utslag och klådan utvecklades under sommaren 2019 men det dröjde till och med november innan en läkare satte diagnosen skabb. Alltså flera, flera månader innan Kerstin fick hjälp. Personalen på äldreboenden ska ha trott att det var eksem eller någon form av allergi och hon ska ha fått diagnosen över telefon. En läkare undersökte alltså inte ens Kerstin i person. Kerstin hade också diabetes vilket inte personalen på äldreboendet verkar ha tagit någon hänsyn till. Utan de gav ändå henne kakor och mat och dryck med högt sockerinnehåll. Och för att behandla detta gav de Kerstin mer och mer insulin. Och det dröjde inte länge innan situationen blev väldigt allvarlig och den 10 mars 2020 så fördes Kerstin till sjukhus efter att ha hamnat i insulinkoma. Väl på sjukhuset konstaterades det även att Kerstin led av närings och vätskebrist och Kerstin hade också förlorat synen. Kerstin ska inte ha fått tillräckligt med varken mat eller vatten och det konstaterades att hon svultit i hela tre veckor när hon kom till akutmottagningen. De gör vad de kan på sjukhuset, men det är för sent. Och knappt två veckor senare, den 22 mars, avlider Kerstin. Min hustru blev vanvårdad, säger Bertil till Samnytt. Och det är nog svårt att förstå den sorg som Bertil nu tvingas leva med. Som gjorde sitt yttersta för att hans fru skulle få det så bra som möjligt. För att sedan behöva gå igenom allt detta. I Sverige som det sägs ska ha en sjukvård i världsklass. Där man ska kunna åldras med värdighet. Det finns ingen som helst värdighet i detta. Det är en skam hur våra politiker låtit äldrevården bli så eftersatt. Att personalen i många fall inte ens kan svenska, att människor blir felmedicinerade och i de allra värsta fallen som detta faktiskt dör till följd av bristfällig vård. Hur kan detta under några som helst omständigheter ens hända i ett välfärdsland som Sverige? Och varför pratar inte politikerna om det här hela tiden? Människor som byggt upp det här landet, som slitit hela sina liv tvingas förtvina för att de inte får den hjälp eller den vård som de behöver. Och ingenting görs åt detta. Det är bortom alla gränser.